Idag så ska vi göra någonting som extremt många utav er har tjatat på mig om att jag ska göra. Vi ska nämligen tippa Superettan 2023. Yes! Vill ni se mer Superettan content? Ska vi göra lite mer sånt under säsongens gång, så får ni jättegärna kommentera det. Det känns som att Superettan är en underskattad liga. Nu när man ändå har kollat lite och sett vilka spelare som finns där, hur lagen ändå ser ut, så känns det som en liga som är lite intressantare än vad många kanske tror och sådär. Så vill ni att vi ska reagera lite mer på Superettan, snacka lite mer om de lagen som är där och ha lite mer koll på vad som sker i den divisionen, så får ni jättegärna kommentera det, så vet jag, så får vi se om vi får till lite sådana videos den här säsongen. Så vi kommer alltså börja på 16:e plats nerifrån upp, och där har vi på sista plats Utsikten. De kom ju 11 före säsongen då de var nykomlingar, men jag tycker att laget ser väldigt svagt ut. Inte en enda spelare jag känner igen, och det är så här att första säsongen när man kommer upp till Superettan så brukar man ändå kunna göra det hyfsat, men sen andra säsongen så blir det lite sämre, och då tror jag att Utsikten kommer att få känna på den myten. Så de kommer faktiskt att komma till sist och få det väldigt tufft den säsongen. Eskilstuna som gjorde en väldigt bra fjolsäsong, när de kommer på 8:e plats, känner jag väl inte något jättestort så här hopp kring den här säsongen. De har Robin Sundgren som jag skickar min kärlek till, resten är skit. Den första kvalplatsen och det laget som hamnar på 14:e plats är Skövde AIK, som gjorde en fantastisk fin fjolsäsong. Kom ju 5:a, men lite samma där som Utsikten. Då var man nykomlingar, man gjorde en väldigt fin säsong som nykomlingar, men tappade sedan i slutet och föll ner i några placeringar. Man låg 1 under en lång period, men sen så hamnade man till slut 5:a. Så jag tror att de kommer fortsätta gå ner, för förlora mycket matcher i år, har det tufft. Många känner igen deras spelsätt nu och sådär. För när man kommer upp från division 1 till Superettan så brukar man kunna komma in med sitt nya tänk, det som har funkat i division 1, och komma upp till Superettan, chockera lite där i början eller till och med hela säsongen, vilket många har gjort under många år. Så det är lite så det fungerar. Men sen nu har de kört en säsong innan, lagen känner igen hur de spelar, spelarna, vilka som är farliga och sådär. Så det kommer vara en helt annan säsong för Skövde, och tror jag att de kommer få känna på. Sen tycker jag att truppen ser väldigt svag ut, så är inget lag som jag tror speciellt mycket på i år. På 13:e plats har vi Jönköping Södra, ett lag som jag förväntar mig ska kunna göra det bättre. Men när jag tittar på deras trupp så är det egentligen bara anfallsuppsättningen där med Nikolic och Silverholt som ser intressant ut. Resten ser otroligt svagt ut och känner inte någonstans hur de ska lyckas kunna ta sig högre upp. Sen tycker jag att det är många lag i Superettan som ser mycket intressant ut, och ska Jönköping vara med i mitten och härja, då det tvivlar jag på, för jag tycker ändå det finns typ 10 lag som skulle kunna göra en mycket bra säsong, och Jönköping Södra är inte ett sånt lag jag tror kommer kunna göra en bra säsong. Så där sätter de alltså på en 13:e plats. Sundsvall har jag på en 12:e plats, som kommer klara sig kvar i Superettan och slipper det här kvalet som är så jobbigt. Men jag hade dem länge faktiskt som ett lag som skulle hamna på de två nedre placeringarna faktiskt. De kändes väldigt tunga här, men nu när jag tänkt på det, nu när jag ser laget, så känns det ändå väldigt intressant och sådär. Men de hamnade på 16:e plats i fjol i Allsvenskan, gjorde en otroligt svag säsong, hade det riktigt jobbigt, och nu kommer man ner till Superettan med den här negativa känslan, med de här många förlusterna som man ändå har haft, och det kommer göra det tufft för ett Sundsvall. Om man ska vara helt ärlig så tror jag att 12:e plats är det högsta de kan komma, och de ska vara väldigt glada om de hamnar utanför ett kval eller de här nedre regionerna helt enkelt. Det är lite så jag ser på det hela. Men det som gör att det sätter de här är på grund av deras trupp. Jag tycker att de har många rutinerade spelare som har kört i Allsvenskan och lite utomlands och sådär under sina år. Vi har ju en Lundström, Lindqvist som deras wingback. Sen har vi en anfallsduot med Hallenius och Engblom. Att de fortfarande är kvar i Sundsvall förvånar mig väldigt mycket. Speciellt Hallenius, som jag tycker är spelare som inte borde spela ett lag som Sundsvall. Han är betydligt mycket bättre än så. Men det är väl de som kan rädda ett Sundsvall. Men annars tror jag att det är ett skepp som saknar kapten för tillfället. På 11:e plats har vi det andra Norrlandslaget, vilket är Östersund, som hade det väldigt tufft förra säsongen. Var ju länge nära att åka ner, men i den sista omgången så lyckades man faktiskt klara sig från 16-15 platsen upp till en kvalplats, där man lyckades hålla sig kvar efter två ganska lätta matcher egentligen mot Falkenberg. Falkenberg som jag faktiskt trodde lite på förhand skulle kunna ta Östersund, för de såg väldigt intressant ut, gjorde en bra division 1 säsong. Men Östersund lyckades klara sig kvar, och de har fortfarande Keita i mål, en väldigt ostabil målvakt, kan göra världens bästa match och sen göra världens sämsta med någon tabbe med mera. Så han är lite oklar, men fortfarande en målvakt som jag tycker håller väldigt hög klass. Jag tycker att brassen i deras mittfält, Erik, ser riktigt intressant ut.
Han är en spelare jag tror kommer kunna göra mycket poäng för Östersund i år. Och igår natt blev det också klart att Kabuye, AIKs spelare, lånas ut till Östersund då och kommer vara där hela säsongen. De hade någon option att AIK kan kalla tillbaka han i sommar, men om allt går som det ska tror jag att om inte AIK får någon skada på någon anfallare så där och inte har råd att få in någon, så kommer Kabuye såklart återvända. Men annars tror jag han kommer stanna i Östersund, och gör han det så är det en väldigt fin spelare för dem, som förra säsongen också var utlånad men den gången till Vasalund, som gjorde en bra division 1 säsong, hamnade trea, och då var Kabuye en väldigt fin spelare för dem som gjorde 15 mål. Och jag tror att dessa tre, Keita, brassen Erik och Kabuye, kan vara de som får upp Östersund lite och får dem till en bättre placering än förra säsongen. Örgryte på 10:e plats, ett lag som jag vill ha lite högre upp och vill ha i Allsvenskan, om jag ska vara helt ärlig. Sen kollar jag på deras lag, ser väl inte riktigt att hur de ska lyckas göra det. De lyckades ju också, precis som Östersund, klara sig kvar via kval. De körde ju mot Sandviken, som jag verkligen trodde skulle slå ut Örgryte. Sandviken som hade en väldigt fin anfallare, gjorde mycket mål och såg väldigt bra ut. Örgryte som hade en tuff fjolsäsong. Vi får se lite vad som händer. Jag hoppas det går som sagt bättre för dem, men jag tror att det kommer bli väldigt tufft. Deras stjärnspelare är Viktor Lundberg, Niklas Bergkrot, men jag tror inte att de två spelarna kommer kunna bära Örgryte så mycket på sina axlar som de tar dem högre upp. Än en 10:e plats, jag tror väl detsamma som Sundsvall där, 10:e plats är nog det mest Örgryte kan nå faktiskt. Det känns inte alls roligt inför den säsongen, och sen känns det också som att Viktor Lundberg och Niklas Bergkrot är två spelare som kan lämna i sommar till något annat superettalag eller till och med dra utomlands liksom. Det är ganska två skickliga spelare. Speciellt Bergkrot som jag tycker borde vara i ett annat lag. På 9:e plats sätter jag Landskronas Boys, ett lag som hamnar sexa i fjol. Jag tycker att de har en fin trupp. De har ju Vincent Sundberg som är ett talang från AIK. De har ju köpt han permanent nu, så han känns väldigt intressant. Men en ytterback, vad ska han göra för att de ska lyckas ta sig upp? Han kommer inte göra så mycket mål och assist som krävs att göra det. Han kan inte göra det allt som Landskronas. Det är som sagt en väldigt skicklig, det är som sagt en väldigt fin talang som har säkert en ljus framtid, men jag tror inte att han kommer vara den spelaren som gör det som krävs för Landskrona för att hamna högre upp än 9:e plats. De har också fått in en Melker Videll från Köpenhamn som jag tycker ser väldigt intressant ut, och jag tror mycket på deras anfallare Osman Diwara som, ja, men han ser väldigt intressant ut, och han kommer kunna vara en spelare som gör mycket mål i år och gör Landskronas mål. Så är en intressant anfallare. Och som sagt, en Melker Videll som har gjort det bra här under försäsongen också för Landskrona. Så är en intressant lag tycker de har på många sätt, men inte ett lag som kan fightas med de här övre. Då har vi kommit till 8:e platsen, det vill säga hälften är snart gjord. Och där har vi Brage som hamnar 7:a i fjol. De har Tamini som enligt mig är seriens bästa ytterback. En otroligt fin spelare som jag tycker inte borde köra i Superettan. Någon allsvensk klubb borde rycka lite i han, vilket jag tycker är konstigt att de inte har gjort. Och sådär, men de har också en anfallare som är född 2002 som heter Evin Nyarko, som jag tror väldigt mycket på. De såg också helt okej ut i kuppen då de mötte Bayern bland annat. De förlorade den här matchen med 3-5-1 blev det ju till slut, men ska man kolla på den matchen så speglar inte riktigt det matchbilden. 3-1, 2-1 till Bayern hade varit lite mer rimligt. Så med det sagt, Brage gjorde en väldigt bra insats då, och det är typ det jag har sett av de senaste åren om jag ska vara ärlig. Och det man har hört också, det de var historiskt sett, så är de ett lag som är väldigt målsnåla, väldigt bra defensivt. 0-0, 1-0 är inte ett resultat som är jätteförvånande om Brage skulle lyckas få till liksom. Så är det ett väldigt tråkigt lag på det sättet, sett till historien och sett till de bitarna. Men ändå ett lag jag tycker ser fint ut på många sätt. Får de till bitarna kan de absolut hamna högre upp. Men jag tror som sagt, som Mellanskronas där, att det är övre lagen som är bättre helt enkelt. 7:e plats har jag faktiskt satt Trelleborg, som gjorde en väldigt bra fjolsäsong. Hamnade då 4:a, och de har fortsatt väldigt fina spelare i Felix Hörberg som körde i Östersund när de körde i Allsvenskan. Var väldigt bra då, ryktades till många klubbar i Allsvenskan, bland annat AIK då. De har Said som är en spelare som många känner till från Sirius, och jag i alla fall känner till som spelaren i Sirius som tog alla straffar och typ satte alla de straffarna han fick helt enkelt. Så då, han har dem också. Och sen har de en otroligt fin anfallsuppsättning med 5 stycken anfallare. När jag kollade upp vilka de har som ser väldigt intressant ut, det är ju en Olason, Salama, Henry Ofja, Mortensen och Boman.
Och det är ju 5 stycken anfallare som jag tror kommer konkurrera väldigt stort där på Trelleborgs anfall. Och de gjorde också ett väldigt bra kuppspel. När de mötte Kalmar förlorade de med 3-2 borta. Sen mötte de ju Helsingborg, vann då med 3-1. Men vann de också sista matchen där. Så de kom ju tvåa i sin grupp och tillsammans med Kalmar då så... De gjorde det väldigt bra på många sätt och sådär, men vi allsvenskan som inte har koll så mycket på Superettan brukar ju oftast kolla via kuppspelet hur de gjorde där. Och ska man kolla så sätt så är det klart att det var ett lag som kan hamna mycket högre upp. Men nu är det en serie, ett kuppspel är helt annorlunda, då det bara några matcher man behöver kunna prestera fullt ut i. Här är det 30 matcher man ska kunna leverera, så jag tror det blir tufft Trelleborg sett till hela säsongen. Men ändå sjunde plats, det kan bli mycket bättre. Jag tror till och med att sjunde plats är det lägsta de kan hamna. Jag tror de kan hamna mycket högre upp än så. Öster har jag faktiskt satt på en sjätte plats. Ett lag som kom trea i fjol, förlorade ju kvalet då mot Varberg då man såg väldigt blek ut. Jag trodde man skulle göra betydligt mycket bättre. Öster såg jag 2 eller 3 matcher av förra säsongen. Tycker de såg väldigt intressant ut. Ett väldigt fint lag. Tycker de har många fina spelare och sådär. Mycket med bra rutin och sådär. 2 stycken utav dem är ju Kostica som har kört i Djurgården och någon annan allsvensk klubb. Vi har också Rodic som är en gammal Bayern legend får man ändå säga, för att han avgjorde något derby där lite på egen hand för några säsonger sedan. Så han är också bra, var väldigt skicklig för dem också förra säsongen i Öster. Och de har varit ett lag sedan 2020 om man kollar tabellplaceringar att räkna med i toppen. Och hade de länge som tvåa faktiskt, med tanke på att de hade en tredje plats i fjol och legat upp i toppen i många säsonger. Men det som gjorde att jag la dem till slut på sjätte plats är för att det är egentligen bara Kostica och Rodic som jag tycker sticker ut. Och i de övriga lagen tycker jag det finns mer spelare som ändå kan göra det så att de kommer högre upp liksom. Så jag hoppas att Öster kan ta sig upp. Det är ett väldigt roligt lag, har en gräsplan och sådär. Så det är ett lag jag vill se i Allsvenskan, men tyvärr inte så kommer vi kommer inte få göra det. Jag ber om ursäkt, men det är så det är. Då vi kommer till topp 5 och femte platsen har vi ett lag som jag länge hade längre ner i tabellen. För att jag tycker att de känns med lite så här mycket problem i laget och nykomlingar alltså i Superettan. Från Allsvenskan ner till Superettan, så jag tror att de kommer ha en väldigt tuff säsong. Men det är i alla fall Helsingborg som jag sätter där. Första säsongen i Superettan brukar kunna vara ganska tuff för ett lag som precis åkt ner från Allsvenskan till Superettan, med tanke på att man kommer från mycket negativa resultat. Man har haft en väldigt tuff säsong och gjort det väldigt svagt i många matcher. Så det kommer vara väldigt tuff Helsingborg tror jag. Och steget upp tror jag inte man tar, för att jag tror att de övriga lagen kommer göra det bättre. Och att Helsingborg inte riktigt är där de vill vara och inte kommer vara den här säsongen. Men kollar på deras lag så tycker jag att de har kanske seriens bästa målvakt i form av Joelsson, som redan i Allsvenskan såg som en av Allsvenskans bästa. Han är otroligt snabb med bra reflexer och sådär. Så han är en bra målvakt, tror han kommer kunna rädda dem många matcher. De har också en väldigt bra backlinje med Videll, Rogne som är väldigt intressant, Holst och Reihold. Och sen har de ju också AIKs spelare där, Erik Ring, som jag tror extremt mycket på den här säsongen. Tror han kommer vara en extremt fin poängspelare för Helsingborg, göra mycket mål med speciellt assist. Så han såg också väldigt intressant ut när AIK mötte dem här för någon dag sedan liksom. Så jag tycker att de har ett lag sett till pappret som borde kunna ta steget upp. Men som sagt, det är tuff en nykomling från Allsvenskan till Superettan. Jag tror det kommer kännas lite och de kommer helt enkelt att choka lite. Men jag tror mycket väl de kan ta sig upp, men det blir inte steget denna säsongen för Helsingborg i alla fall. Och det tror jag också skulle gynna dem, för förra gången de kom upp så var det ju ändå så här att de kom trea, typ turligt kom de vidare via kvalet upp till Allsvenskan, och man behövde nog en säsong till i Superettan. Hade man fått det så tror jag inte man hade varit lika svaga som man var i fjol i Allsvenskan. Och då hade man kört där förmodar jag i år, hade man varit i Allsvenskan och sådär. Men det är lätt att säga så, men jag tycker att Helsingborg borde ta 1-2 säsonger nu, försöka få igång någonting och komma upp till Allsvenskan som ett helt annat lag och försöka komma till det laget och den föreningen som vi ändå förväntar oss se ganska högt upp i allsvenska tabeller. 4 har jag faktiskt satt Västerås, ett lag som hamnade 9 i fjol och gjorde det väldigt bra i kuppen. Gjorde ju 1-1 där mot AIK. Sen chokade man lite i sista matchen då man borde ha kört över till Sösund för att ta sig vidare, men det blev motsatsen egentligen. Det blev 2-2 den matchen, tappade lite på det. Men det är väl det enda jag har sett av Västerås senaste tiden. De är också ett lag som brukar göra det bra i kuppspel, men som vi var inne på, det är skillnad på kuppspel och en serie liksom. Så det är stor skillnad. De har dock köpt in en målgörare i form av Jabbar Abdihakin Ali, som gjorde 22 mål för Sandviken i division 1 norra.
och var väldigt bra för dem. Jag tror att han kommer komma in med i Västerås och göra mål helt enkelt. Victor Prodell har ju, jag vet inte riktigt om han lagt skorna på hyllan eller om han bara lämnar Västerås, men han var en spelare jag tycker det ser väldigt intressant, eller är väldigt intressant och sådär. Men han är inte kvar i Västerås, nu har Jabbar kommit in istället. Jag tror att han kommer vara en väldigt fin målgörare även den här säsongen i Superettan. Och han var ju nära att ta upp sitt Sandviken till Superettan då. Hade han gjort det, jag tror han hade varit kvar där. Men nu blev det inte så, han gick till Västerås. Tycker att det är ett klokt val. Väldigt fin anfallare som jag tror som sagt kommer kunna göra mycket bra saker för ett Västerås. Sen tycker jag att deras lag, alltså det är ett bra lag, sett till alla lagdelar. Det är inte många som sticker ut, men det är ändå ett lag där jag tror att de kan spela fint tillsammans och köra järnet både defensivt och offensivt. Så är lite intresserad av att sätta dem högre upp, men det blir till slut en fjärde plats för Västerås. Och sen trea har jag faktiskt ett lag som ni många kanske har känt. Varför har du inte sagt det här tidigare? Är du skön eller? Nej, jo det är jag faktiskt, jag är ganska skön. Men här sticker ut lite, för det här är inte många som har. Gävle, nykomlingar, kom upp från division 1 norra, gjorde 70 poäng i serien och det var alltså 22 vinster, 4 oavgjorda, 4 torskar. Man gjorde 62 mål, man släppte in 29, vilket var lägst antal släppa in mål. Man hade en riktig målgörare i form av Leo Englund som kom på delad andra plats i skytteligan med sina 22 mål. Han hamnade faktiskt på samma antal mål som Jabbar som vi snackade om alldeles tidigare. Så de gjorde det väldigt bra den säsongen och Leo var ju den spelaren egentligen som gjorde de här viktiga målen för Gävle som de egentligen behövde för att kunna ta steget upp till Superettan. Och han är fortsatt kvar i Gävle, vilket bara kommer gynna dem såklart. Sen är Gävle ett lag som jag väldigt lite koll på annars. Men det är lite det här som jag kommer snacka om lite mer snart. Att ett lag som kommer upp från division 1 till Superettan är ett helt annat lag än ett lag som åker ner från Allsvenskan till Superettan. För att de kommer in med mycket vinster bakom sig, har gjort en fin säsong, har fått ett spelsätt som fungerar. Superettan-lagen har inte mött dem på ett tag, de kan komma in och chocka mot dem i många matcher. Så det kommer bara att gynna Gävle på det sättet. Jag tycker också att de, med tanke på att de gjorde det bra förra året i division 1 norra, så känns det ändå som att de har ett bra go i laget. Sen är det klart att det sticker ut hakan lite när jag sätter dem där uppe. Det är väldigt svårt att se att de ska hamna där egentligen. Jag tror väl att de kan göra en liten säsong som Skövde AIK gjorde förra. De kom upp till Superettan, gjorde det bra i början, låg etten under en lång period. Och sen faller man lite på slutet. Tror väl att de gör det lite bättre på den punkten och ligger uppe i toppen under hela säsongen i princip. Och sen kanske faller lite på målsnöret i sista 5 matcherna där någonstans. Och hela den biten. Men det är ett lag som jag faktiskt har mycket respekt för. Ett lag som jag ändå vill se Allsvenskan och hoppas att de kan ta steget upp. Vilket jag också tror att man gör. För man kommer möta, precis som jag tippade i min Allsvenska tippningsvideo, där jag tippade Varberg på en kvalplats. De kommer få möta Varberg, de kommer att kvala sig upp till Allsvenskan. Intressant va? Och sen på andra plats har vi faktiskt ett lag som jag länge och har sagt till er att jag tror att de här kommer köra över Superettan. Men nu är det så här att jag trodde jag stack ut när jag sa de grejerna. Men nej. Det är jättemånga. I princip alla jag har sett som tippar Superettan sätter Gais som första plats. Det betyder bara en sak. De kommer inte hamna på första plats. Men jag tror fortsatt att de tar sig upp. Och det är alltså Gais vi snackar om. De är nykomlingar precis som Gävle. Vann ettan södra med precis som Gävle 70 poäng. Däremot så vann de inte lika många matcher. Men de förlorade inte lika många matcher heller. De vann nämligen 21, kryssade 7 och förlorade 2. Man gjorde 63 mål. Man släppte precis som Gävle in minst mål i serien, men denna gången var det faktiskt 20 mål enbart. Gävle släppte in 29, som gjorde det lite bättre på den punkten. Sen är det två helt olika ligor såklart och andra lag, men det är en helt annan diskussion såklart. Men spelare man känner igen är såklart målvakten Mergim Krasniqi, och sen han kommer från Örebro, ni som känner igen han där. Sen har vi Binako från Norrköping, vi har Celik som tidigare har kört i Häcken och är en otroligt fin ytteranfallare, mittfältare, vad han nu vill kallas. Och sen har vi ju Friday som kör också Örebro när de åkte ut där i Allsvenskan. Var ju väldigt intressant då, snabb, skicklig forward. Nej, men jag har ju faktiskt länge sagt att Gais ska göra en väldigt bra säsong och egentligen ska köra över. Det är ju lite så det som jag snackade om precis, att de kommer upp med ett otroligt skönt självförtroende, många vinster bakom sig och ett otroligt fint cupspel också. Får man absolut inte glömma bort då de gör en fantastisk fin andra halvlek mot Norrköping. De har tyvärr inte för deras del får in bollen. Sen möter man ett Göteborg, ett derby alltså, där man går och vinner efter en vändning i andra halvlek.
och sen så vinner man sista matchen också. Så man hamnar tvåa, väldigt nära att ta steget vidare till en kvartsfinal också. Man såg väldigt intressant ut, men som jag varit inne på lite tidigare, ett cupspel är ett cupspel, ligan är ligan. Men jag tror mycket på guys. De har en trupp som har mycket självförtroende, de har ett lag som jag känner ser väldigt intressant ut och kan chockera många den här säsongen. Och jag ser dem bara som vinnare helt enkelt. De kommer inte förlora många matcher i år, inte göra lite mål, inte släppa in så mycket heller. Så ett lag jag tror är väldigt stabilt, lever i harmoni just nu. Så är ett otroligt intressant lag för säsongen och ett lag som jag nästan är 100 på vi kommer se i Allsvenskan 2024. Och då har ni kanske kopplat vilka jag sätter som etta i Superettan 2023. Det blir alltså Örebro som säsongen 2021 åkte ner från Allsvenskan till Superettan. Alltså förra året var man i Superettan och gjorde det väldigt svagt när man hamnade 10. Man har haft ett år i Allsvenskan Superettan nu och man kommer vara starkare den här säsongen. Man har tappat Hamad, man har tappat Yassin, vilket är två styckna yttrar mittfältare som är väldigt bra och bärde lite. Hamad i alla fall var ju lagkapten bland annat och gjorde det väldigt bra stundtals och sådär. Men kolla deras lag så har man fortsatt många rutinerade spelare i form av Eskelainen, Björnqvist, Jake Larsson, Seger, Kemi Walker och sen Krona på topp. Man har också lånat in en anfallare, Fesic Adi från Atalanta, italienska storklubben. Så det känns som att de har väldigt starkt lag. Som sagt, de är ett lag som jag också anser ska vara i Allsvenskan och de har mycket förflutet där och hela den biten. Så det, de ska vara i Allsvenskan. Tror väl att den här säsongen de hade i fjol i Superettan, att de fick bygga på någonting, bara kommer stärka dem inför den här säsongen. Gjorde det också helt okej i cupen, gjorde en bra match mot Djurgården och vann ju där mot BP också bland annat, som nu kör i Allsvenskan. Så jag tror väl att det är guys Örebro som slåss om första platsen och att Örebro med deras rutin kommer att slå guys på det. Och egentligen tror jag väl på guys mest, men nu med tanke på att alla satte dem där så känns det bara fel. Men som sagt, Örebro är ett lag som jag vill ha i Allsvenskan. De känns som de ska vara där, till skillnad från BP, Varberg jag också tycker ska skickas. Och det är många lag i Allsvenskan jag känner inte ska vara där, och Örebro är ett lag som jag tycker ska vara det. Sen guys också med deras historia, Örgryte. Alltså är det några lag i Superettan jag verkligen skulle vilja ha i Allsvenskan, så är det väl Örebro, guys, Gävle också helt ärligt, Helsingborg, Öster, ge mig Örgryte också. Det är väl de 5-6 lagen jag tror jag skulle vilja ha i Allsvenskan. Västerås känns inte som ett allsvenskt lag för 5 öre. Trelleborg samma där. Brage, ja, de har också lite historia i Allsvenskan och sådär. Men nej, det är många lag jag kan byta ut i Superettan till Allsvenskan helt enkelt. Så det är en intressant liga som jag absolut vill uppmärksamma lite mer i år. Vi har ju en kanal där Allsvenskan är i fokus och kommer vara den här säsongen också. Jag kommer inte byta till Superettan content enbart, men det blir lite, kanske reagera på lite matcher, kanske snacka lite om lagen som gör det bra. Som sagt, ni får gärna kommentera om ni vill se Superettan content den här säsongen. Jag tänker att det sista vi ska göra är att gå igenom vem som blir skyttekung, assistkung, poängkung, vilka som släpper in minst mål, vilka som gör mest mål. Har ni några andra punkter som ni vill att jag ska svara på, så får ni gärna kommentera dem. Jag kom på dem här snabbt bara. Det kanske finns fler som är intressanta att få svar på. Så kommentera några punkter som ni vill att jag ska säga. Kanske årets back eller någonting. Ingen aning. Gör mest mål tror jag faktiskt att guys kommer lyckas göra. Känns som de har en väldigt stark offensiv. Kommer från ett väldigt fint offensiv säsong i division 1. Södra gjorde det bra då. Så jag tror man kommer göra flest mål. Jag tror att Örebro släpper in minst mål. De som vinner ligan brukar ofta släppa in lite mål. Man har en bra målvakt, man har bra mittbacke eller försvar, man har bra mittfält. Det kommer vara väldigt svårt att göra mål på Örebro i år tror jag. Sen har vi poängkungen som jag tror kommer bli Erik Ring. Han känns som han kommer göra allt i Helsingborg. Det är som jag brukar säga, när man får en notis från den klubben så blir det han som gör. Jag tror även han vinner assistligan, och sen tror jag faktiskt att Jabbar Abdihakin Ali kommer att vara skyttekungen denna säsongen i Superettan. För jag tror att han kommer göra, inte alla Västerås mål, det är ju konstigt att säga, men många av Västerås mål kommer han att lyckas hänga helt enkelt. Så det är faktiskt många fina spelare. Jag gick igenom här lite, jag har inte jättebra koll på Superettan jämfört med Allsvenskan, om man ska se det så. Det tror jag att många har kanske förstått i den här videon också. Jag är väl inte en expert inom det här området, men när man kollar igenom vilka spelare Superettan har, Superettan-lagen då, det är många fina gubbar som jag absolut skulle kunna se i Allsvenskan till och med. Så är det är kanske lite som hockey i Allsvenskan, att det är en underskattad liga och sådär. Ännu en gång, vill ni se mer av Superettan-content, kommentera gärna det, gillar den här videon. Vad tycker ni om min tippning? Hur ser tippningen ut? Kommentera. Klart slut!